Välkomna till Glamping Explorer, en ny vecka. En ny vlogg med oss, tokstollar. Vad händer nu då? Ja, vad händer? Jo, vi har tuffa beslut att fatta. Vi har med oss boken. Nu är det för- och nackdelar. Vi måste ta ett beslut. Vi kan inte hålla på så här. Ja. Nej, vi får göra det. Ja. Ni ska få vara med i vårt resonemang och hur vi tänker och varför och bla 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 bla. Jag ska ha 5 för- och nackdelar och du 5. Så vi, eller? Jag tror att vi kommer att ha mer, men det blir nog bra. Men vi ska också roa oss. Vi ska ju ner till Tjolaholm igen och gå på allsång och träffa följare. Det ska bli så jädra skoj med det. Våra glampingmingel förra gången blev jättelyckat. Och jag tror faktiskt att det kommer vara mer människor denna gången. Så himla roligt. Ja. Så jag tycker bara att vi kör väl. Så hänger ni med. Härligt! Vacker väg alltså. Äventyr vardag, Jeanette och Robert. Här har de väl gått hästarna här. Vi är på gång, Glamping Explorer. Nu har vi hittat en ny ställplats hos en hemma hos-ställplats kan man väl kalla det. Hemma hos en familj med 3 ställplatser. Det är spännande. Det ska bli jättespännande. Ja. Ute på Onsala. På eller i Onsala? På säger man väl. Kanske eller? I. Onsala. Eller heter det på? På. Jättespännande. Den här vägen har jag aldrig varit på. Jag har aldrig varit så långt inne heller. Nej. Vi har lämnat huvudleden där när man kör ut den där mot Gottskär, men nu kör vi småvägen här inne. Riktigt lantligt och fint. Hästar och de som har det heter Christian och Mia. Jaha. Undrar om de själv kör husbil eller någonting? Mm. Jättemysigt. Ja, spännande. Här tror jag det. Är det långt? Ja, här måste det vara. Här ser vi på lilla GPSen. Lilla. Sväng vänster. Sedan ligger destinationen till höger. Det är här. Eller är den där Kanske framme? på andra sidan. Andra sidan. Destinationen ligger till höger. Ja, man kanske kan köra ner här och runt. Eller ska jag köra in där uppe? Jag tror att det är det huset. Jag tror det är den tomten. Vi ska nog backa här. Jag tror vi ska dit bort. Många som kör fel där. Maybe. Det är nog samma privatområde här med. Men här måste det vara. Nej. Men jag har sett grindarna i huset och... Ja, vi får fråga den tjejen som sitter på gräsklippan. Glamping Explorer här. Ja. Vad är vi, Jeanette? Vi är hemma hos? Vi är hemma hos, ja. Vi har kommit till den läckraste ställplatsen jag faktiskt har varit på. Ja, den är döläcker och den ligger här i Onsala. Ja. Så mycket häftiga grejer man kan få ta del av här. Ja. Fina platser. Små sällskapsutrymmen och nu blåser det mycket här hos oss idag. Tur att vi har mickarna på oss då, Jeanette. Ja. Ja. Men här finns grejer för allt möjligt att göra. De har viltgående höns, viltgående anker, gäss. Man kan få ett ägg eller 2 om man är snäll. De har faktiskt hästar här. Det är några som hyr... Och ni ska få se, de har små jättesöta små föl som har varit 10 dagar i ett av dem. Alltså helt jättefint. Men vi ska filma. Och vi kommer lägga in vart den finns på Park4Night och den finns på den gröna ställplats-appen. Men störtsköna människor som driver det här stället. Så missa inte det här. Stopp. Det är nu beslutet kommer ske. Ja! Beslutet får ni inte missa. Det är ju beslutet. Plåtis eller husbil? Herregud. För- och nackdelar. Kanske blir det något att fira här idag.
eller inte fira. Det beror på vem som får rätt. Vem som vinner? Ja, lite så. Nej. Vi ska komma överens och vi är ganska överens faktiskt. Ja, men ni ska få med i vårt resonemang i alla fall. Och det kan ju vara rätt kul att höra hur vi resonerar kring det här. Men sen en grej till har vi ju. Vadå? Det är ju Tjolaholm. Ja! Vi ska ju träffa följare också i detta avsnitt. Ja! Det händer massor. Så, häng med nu. Sätt dig ner och ta en kopp kaffe eller någonting gott att dricka så drar vi vidare här det nu. gör vi. Här kommer man ner. Se, det var läckert. Och här har vi fått våran spot. Jajamän! Idag som det är så har de 3 platser för husbilar. Men gud så fina i områden. Här kan ni spela Badminton, volleyboll. Kanske lite kubb. Ser ni? Och el kan de ha. Får man ha. Man behöver det. Men det var en jättemysig plats här bakom. Ja, nu måste vi titta. Har ni sett vad snyggt? Här kan man ju hänga. Man vill ju bara vara överallt. Det som är fräckt, de har dratt ganska läckra Slingor, ja. Det kommer vi visa senare. Ja, vi ska ju faktiskt. Det är ju bästa vädret för oss att vara här idag. Ni sett vad fint. Och där nere har vi hästar. Det här däcket då? Ska du berätta det, Robban, eller? Vad säger du, hjärtat? Du kan väl berätta här. Det här däcket får vi nyttja. Ja. Vi har en liten grill som vi får elda och sitta här får och... jag lägga mig och sola sen. Jag behöver få lite färg. Här kan vi elda ikväll och sitta och småljuga över ett glas vin. Ja. Det är väl här vi ska ta beslutet idag, va? Är det? Jag tycker det. Okej. Den här platsen får bli lite speciell. Ja. Men har sett vad fint. Alltså så mycket fina idéer och att det är så fantastiskt att man får... Kommer lite hönor kommer hem. alla, och de har ju så mycket både tuppar och hönor som springer här. Hönshuset. Och ankorna. Ja, ankorna. Och så får man låna den duschen. Ja, En utedusch. jag tror du ska komma här. Ja, okej. Du kan vara det. Kan jag vara Jag tycker här? så här. Vad tycker du? Jag tycker så här. Ja. Jag vill sola lite här. Titta, det är ju så fint väder. Ja, men då får vi Duscha. då får vi jobba färdigt fort då. Ja, det ska vi göra. Då får vi hämta en god flaska vin och så sätter vi oss här och så ska Det ni få tycker vara jag. med när vi diskuterar för- och nackdelar med vilket fordon vi ska behålla och inte och varför och sådär. Mm. Men det har vi tjötat om länge så nu, Ja, nu är det dags. Vi kan inte vänta. nej. Det blir lite kött. Men vi filmar runt här och visar vad som finns att Men det erbjuda. gör vi också kött. Ja. Ja, jag kallar det här glamping alltså. Ja, det gör jag med. Det här är glamping för mig. Robert och jag har faktiskt diskuterat några gånger lite där. Vad är glamping? Men glamping för mig är allting som är outdoor. Som är lite lyxigare än det där vanliga tältet som man tar upp, tvåmanstältet och... Ja, men det är ju vitt och brett, så kan man ju inte säga. Utan det är ju upp till var och en vad som glamping är. Ja, det är definitivt. Ja. Men du tycker att det här är Det här glamping. för mig är glamping. Och jag kan hålla med dig om att Det är på landet. Men det är liksom... Det är som med små finesser och fixat och att man ska kunna trivas när man bor här och få komma Det är inte hit och låna plats för sin husbil. det vi gillar, det är väl att det inte är en traditionell ställplats där ska du stå nästa granne direkt bredvid. Utan det här är väl att man kommer överens med ägaren. Här kan ni ställa er och där kan ni ställa er. Det tycker jag är Fantastiskt. fantastiskt. Ja. Och sen så har de bakom oss här nu så är det en lada.
Den ser ni, den stora lådan där. Den ska vi visa er, men jag tänker att vi faktiskt visar den lite ikväll när det är upptänt och så. Så kommer det se jättemysigt ut. Och där kan man hyra för att ha lite fest. Och de berättade om att de hade haft cowboyfest. Det tycker jag lät jättekul. Ja. De har massa idéer och projekt på detta ställe. Och som vi uppfattar det så kommer de förverkliga allting. Så det här finns bara mer och mer att hämta ju längre tiden går. Och ni hittar platsen på Park4Night och även på ställplatsappen. Men vi lägger i videobeskrivningen en länk. Vart vi är. Ja. Så hittar ni också hit. Åk hit. Det är ju inte långt ifrån Göteborg eller om ni är söderöver. Det är bara att åka hit och chilla lite. Ja. Skönt. Hör inga bilar eller någonting. Nej, det är bara träden som susar. Ändå ganska centralt. Ja, men vi... Gå till nästa lilla fas här. Nu hämtar vi något gott att dricka tror jag. Ja, det är över det. Ja, här har man det riktigt bra. Riktigt bra. En liten plåtis till. Alltså jag tycker det här är så snyggt, Robert. Ja? Ja, det här är läckert. Just att de är så gästvänliga att man får använda allting. Ja. Ja, okej. Kommer det nu då? Är det dags? Ja. Ja. Du har skrivit ner lite för- och nackdelar och jag har skrivit ner för- och nackdelar. Ja. Ja. Åh, herregud. Hjälp! Nu är det stora. Nu är det stora beslutet. Jag ska bara säga en sak till er nu så ni är med på det här. För nu kör vi snacket som både Robert och jag faktiskt lite grann valt att... Ja, men vi har inte, jag tror helt ärligt att vi inte varit helt ärliga i våra prat om det här. Alltså. Vi tänker på olika sätt. Ja, men vi har pratat jättemycket. Men vi har också egna tankar som vi kanske inte har blottat för varandra 100. Så får vi se här nu. För nu har vi gjort så här. Ja, men det är ju klart. Jag tänker på ett sätt och du tänker på ett sätt. Ja. Mm. Att Robert har fått skriva ner 5 punkter. Fördelar med husbilen och fördelar med plåtisen. Och 5 nackdelar med husbilen och 5 nackdelar med plåtisen. Och jag likadant. Ja. Skål! Skål, För det behövs. Ja, jag tar en liten... Ja. Hur lägger vi upp det då? Nej, men det är väl bara att vi börjar... Hur kommer det sig att vi har kommit hit liksom husbil, plåtis? Jo, men det är väl för att vi är ganska veliga i vårt beslut. Vi hade husbil, eller vi har husbil fortfarande. Och vi ville inte sälja den för vi visste inte vad vi ville riktigt. Vi sprang över en plåtis och köpte den. Ja. Helt plötsligt var vi med 2 fordon. Det blåser lite mycket här så det fladdrar och far. Men jag tror vi överlever det. Och har väl inte vågat ta något riktigt beslut. Och vi har inte känt att vi har behövt göra det än heller. Så det har funkat. Men nu börjar det krypa på oss. Det tar tid att ha 2 fordon. De ska skötas, de ska rullas för att må bra. Och vilket fordon tycker du? Eller vad tycker du är bäst med husbilen? Nu får jag intervjua dig lite här. Ska jag börja med mina punkter då? Ja, men vi börjar husbilen. 5 fördelar. Vad känner du, Jeanette? Fördelar med husbilen? Ja. Ja, nu måste jag faktiskt sitta lite vad jag har skrivit här. För att jag känner lite så. För att annars så börjar jag spåra ut tror jag. Ja. Första fördelen har jag skrivit att det är flådigt. Alltså det är ju pampigt att ha en stor husbil såklart. Det tycker jag. Nu är det mina känslor och mina tankar. Ja. Man får med sig massor av saker. Även om man måste tänka på vikt och så vidare. Vi kan ju resonera om det, men jag säger mina 5 punkter först. Ja, det tycker jag. Ett stort garage. Även där då att man får med mycket saker.
En annan fördel som jag tycker är att den har en ugn. Och sen har vi en annan fördel då att det är men lite mer svängrum, alltså mer stjärtrum. Jag kan röra mig lite mer fritt och så. Ja. Det är mina 5 grejer faktiskt. Ja. Ska jag ta nackdelarna också med en gång? Eller ska jag ta mina fördelar? Ja, du tar dina fördelar nu. Ja. Ja, det är ju lite löjligt här. Det här har inte vi pratat med varandra om. Nej. Jag har suttit själv och skrivit mina 5 fördelar och nackdelar. Men här kommer mina då. Utrymmet givetvis. Den är ju större. Invändigt, utvändigt. Ja, det är en fördel på ett sätt. Och garaget, att jag kan få med mig mycket grejer. Jag har massa luckor, jag har dubbelgolv. Ugnen och kylen är ett plus. 3, alltså ugnen och kylen. Det är ju ett tech tower liksom, det är ju frys, kyl och... Ja. Vi är på samma punkt, Ja. det var roligt för du satt ju själv och jag satt själv, okej. Sen är det ju den stora då, den har ju vi matat in, satsat ganska mycket pengar i för att vara självförsörjande när det gäller el. Så det är ju en fördel. Men det går ju också att lösa på andra sätt. Men just nu, det är satsat jättemycket pengar på den. Och, så den är ju självförsörjande, bra off-grid och allting. Och vattentankarna, att vi får med oss mer vatten. Och även att vi har med oss en extra toa i den stora. På så sätt. Det var mina 5 fördelar, men vi var ganska lika där. Ganska lika, men ja, jag förstår dina fördelar med det där extra. Ja, extra. Det är extra. Ja. Ja. Men det var inte sådär jättestora fördelar. Men ska vi ta nackdelarna då? Ja, det gör vi. Vi kör nackdelarna direkt här. Då ska vi se. Då kör jag nackdelarna med den stora bilen. Ja. Och då har jag skrivit då att den är... Eller ska jag ta nackdelarna först? Ja, det gör vi. Nackdelen är då, för jag kände redan. Ja, första nackdelen som jag tycker att den är stor. Den är stor. Ja, den är stor. Nummer 2. Det är svårt att hitta platser. Det är okoncentrerad här, förlåt. En höna. Vi får prata med någon då. Ja, men de springer överallt. Nej, men nummer 2. Det kan vara svårt att hitta platser, campingar, när vi är nere i Europa. Det kan vara svårt. Det är inte, jag säger att det inte är svårt. Men det kan vara lite mäckigt ibland. Det är en nackdel. Och man måste ha koll på liksom, du kan inte bara köra en väg. Ja, men det löser sig, det här blir kanon. Utan man måste ta reda på lite mer fakta när man är ute och kör. Vart man kan åka än och inte åka än. Det tycker jag är en nackdel. Den är tung. Vi har kört fast med den flertal gånger i Spanien och i Portugal. I sanden. Stämmer. Den är dyrare. Allting är mycket dyrare. Den drar mycket mer. Broar, färger, allting är dyrare. Det är en nackdel. Och det är jobbigare att underhålla. Den är ju större. Det är mycket att underhålla. Tvätta tak, bla bla bla. Ja, det var mina nackdelar. Ja, men det är också rimliga nackdelar. Så, liksom så. Då ska jag se, då tar jag mina då. Då har jag skrivit att den är stor. Den är otymplig. Nu sa du tung och det tänkte inte jag på, men det menar jag med otymplig också. Ja. Sen har jag skrivit då att man måste planera mycket mera. Det ser jag som en nackdel. Att det är inte lika lätt att vara så spontan som vi gillar att vara. Att liksom, titta där ser fint ut. Där går en väg. Ska vi prova och se om vi kommer fram där och till en jättefin sjö eller vad det nu är. Det är lite mer, man vågar inte riktigt vara lika spontan. Nej, det är sant. Sen har jag skrivit att det inte är smidigt och det är väl egentligen samma sak kanske. Ja. Men det är det som kommer upp. Ja, det är det som kommer upp. Och sen en annan grej då att den, det är väl samma sak också, att den tar stor plats. Att jag ibland kan tycka att om vi kommer någonstans och vi ska liksom, den är rätt så, man känner sig lite dum ibland om man vill frikampa och det här. Vi syns ju ganska mycket med det. Det blir så, det är faktiskt den känslan jag känner att man, och det vet jag många av oss husbilsåkare kan känna det här att visst, vi är ute på off-season och då kan man ju liksom bräcka på så.
Då kommer en plåtis här Men bakom. även då kan det vara lite så här att man känner att oj, här står vi och tar upp mycket plats. Och det har mycket med fricamping att göra eftersom vi gillar lite mer Wildcamping, friparkera. wildcamping. Camping i all ära, men vi har gjort det mycket och känner att det här med att fricampa är så spännande. Jag måste vara ärlig med det. Ja, och det är väl det också en grej då att den stora är ju svårare på det sättet. Men jag har sagt det många gånger förut, jag säger det igen. Det är två vitt skilda saker att campa och köra husbil och plåtis. Ja. Men nu går vi ner till plåtisen, det är ingen idé. Men vi kan summera lite grann vad vi båda tycker lika. Vi tycker faktiskt ganska lika. Ja. Och då kan man ju liksom, ja, det känns väl ändå bra att vi inte är jättelångt ifrån varandra här. Det tycker jag att fördelarna är ungefär samma och nackdelarna är ungefär samma. Ja. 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 Men då går vi över till plåtsen då. Ja. Ska jag börja med fördelarna? Ja. Eller ska du börja med fördelarna? Nej, Robert har ju nämligen alltid tyckt att störst kommer först. Det är ju lite roligt här nu. Att du kan ju... Jag ska berätta en liten snabb anekdot här. För 2019 när vi var iväg på vår första långresa och när vi kom hem, då åkte vi med husbilen. Och när vi kom hem, då var både jag och Jeanette ute. Då skulle vi ha en Concorde, en Karisma, en som var över 9 meter. Alltså vi åkte runt som galningar och tittade på de här. För att vi ville dra iväg och bo mer i en husbil. Ja. Så att vi har verkligen varit där uppe och tittat på mobila fordon också. Men då går vi över till fördelarna på det då med den lilla. Det första jag tänker på det är smidigheten. Det är så smidigt. Jag behöver inte planera. Den är som en bil. Vänta lite. Ska vi ta nackdelarna med en liten bil först? Det är ju mer spännande. Okej. Ja. Men jag har inga. Har du inga? Jo då, ja, några. Ja, nej, då börjar jag med nackdelarna. Men det här, vi kan ju inte hoppas så här, Jeanette. Jo, men det är ju lite spännande. Vad är nackdelen med en liten bil? Eftersom du alltid nackdelen är att den är mindre inuti. Den är trängre. Alltså man får planera även inuti. Den stora får man planera när man kör ute. Den lilla får man planera när man ska gå inne. Det är en stor nackdel. Men det går att övervinna om man vill. Och sen, jag kan inte få med mig kanske allting jag vill. Men det är också en planeringsgrej. Likväl som man har en husbil. Man kan ju inte åka runt med Petromaxen, grillen och man kan inte ha med sig allting hela tiden. Så det är också en planeringsgrej. Men nu försvarar du dina nackdelar lite grann. Okej då. Ja, jag kan inte få med mig allt. Nej. Mer då? Jag vet inte. Vet du inte? Nej. Nej, då tar jag alla mina nackdelar. Ja. Jag har massor. Har du det? Jag skriver det på nästa sida för det behövde så mycket plats. Här. Något. Det är inte många. Jag hade 2, 3. Ja, då har jag skrivit ner då nackdelarna med plåtisen. Det finns ingen ugn. Det tycker jag. Kanske det är mysigt med en ugn. Ja. Allt är mindre. Allt är lite mindre har jag skrivit. Det finns allting men det är lite mindre. Ja. Och sen kommer jag tillbaka också där med ytan då. Att det är inte den här stora svängom-ytan då. Nej. Där jag kan svänga om och liksom bara känna lite glassa så. lite. Nej, utan vi är lite då det här som du säger att vi får planera lite grann. Nej. Nu ringer det, men jag får ta bort den. Så. Nej, men de nackdelarna då är ju liksom få. Ja. Är helt klart hos mig också. För att en nackdel med en ugn. Jag ser egentligen att det är lite tråkigt. Men det finns ju andra alternativ. Och det har vi börjat lära oss Omnian. Som vi har köpt om. Och vi tycker att det finns grillar och allt möjligt som man kan ha som komplement och steka och göra annat. Ja. När vi är ute så tycker vi att matlagningen kan vara roligare att göra på annat sätt än vad man gör vanligtvis hemma. Så det är ingen nackdel helt plötsligt. Så det är egentligen då, Jeanette, om vi nu ska vara riktigt ärliga, så har vi har ju redan bestämt oss. Jag vill också säga några andra saker då till fördel. Ja, då klipper vi här. Ja.
Ja, förutom den ugnen som det också då är att man kan tycka att det är roligt att laga mat på annat sätt än man faktiskt gör hemma oftast. Så finns det väl liksom en tanke kring det här med att allt är ju mindre. Det är mindre yta, det är mindre skåp, det är mindre förvaring. Så att det handlar om downsizingen. Och för mig har det blivit en liten sport. Jag tycker det är rätt kul det här med att leva lite mera enkelt. Sen tycker jag att vi får med oss otroligt mycket grejer ändå. Alltså jag saknar ingenting. Men och då, ibland har jag alldeles för mycket grejer med mig. Jag fick ju aldrig prata om mina positiva grejer med Men jag har plåten. inte tagit positiva grejer. Inte för mig. Klipp. Det gör inte, vi behöver inte klippa. In med de positiva grejerna. Varför jag tycker plåtisen är positiv? Jag har inte heller tagit positiva saker, eller? Jo, det var ju det. Men Nej, det har jag inte. Har du väl? Nej, det har jag inte. Ja, det här får vi klippa och Vi får klistra. klippa. Nackdelarna är där de är. Ja, Nu är det dags för fördelar. Ska Robert ta dem först också då? jag börjar då. Smidigheten, enkelheten behöver inte planera så mycket. Smidigheten, enkelheten, det går nästan i hand i hand. Det är en 3,5-tonnare men vi har ändå 600 kilos lastvikt i den här lilla bilen. Men vi kan få med oss så mycket grejer som vi verkligen behöver. Och det är lite som du sa, att det handlar om planering. Och jag tycker det har blivit en sport också. Jag tycker det är lite... säga det igen, men det gör ingenting. Nej, okay. För vi har pratat om det här. Och så är det framkomligheten. Vi kommer fram nästan överallt. Det är så. Pang. Dina fördelar, mina fördelar. Den listan är lite längre faktiskt. Jaha. Med fördelar. Ja, okej. Det är enkelt, det är smidigt med plåtisen. Det är det här med compact living. I love it. Jag tycker det är spännande. Jag gillar att planera lite mer. Sen tycker jag ändå att vi får in jäkligt mycket grejer i den här lilla bilen. Kanske lite så att man behöver tänka till att inte ta med sig så mycket för att ha lite mer fritt när man åker ut. Jag har skrivit upp att den är lättskött. Även om det är Robert som gillar att pyssla och pynta. Inte pynta men alltså putsa på den på utsidan. Det får jag erkänna att det gör du ofta. Ja. Men hade jag... Men det är ju lättare. För mig är det lättare om det är så att jag behöver och liksom du inte vill. Eller, Ja. helt klart. Sen har jag skrivit också att det är ju att köra som en personbil. Alltså det går ju snabbare och lättare att ta sig fram. Inte riktigt som en personbil. Nej, men alltså för mig... mot husbilen så är den ju smidigare. För mig, min känsla, nu tar vi vad jag känner. Att jag kan ändå känna att men det är inte så himla komplicerat att hoppa in och köra. Mer husbilar, nu får jag inte köra den på min körkort. Men om jag nu skulle göra det så inser jag att det är mer att ta hänsyn till. Ja, det är det. Helt klart. Ja. Sen har jag också skrivit att det är billigare. Och det här med att man kommer fram snabbare. Men det var jag ju inne på. Och sen en annan fördel som vi har pratat om några gånger tror jag. Även på Youtube-filmerna här. Det är ju vårt lilla hotell. Alltså hur enkelt är det inte att ta plåtisen bort till en kompis och ställa sig på något parkering. Äta en god bit middag tillsammans med vänner, ta ett glas vin och sen gå in och slagga i plåtisen. Och så har man hotellet, alla sina grejer, vaknar med sin goda kaffe, morgon-tvn och utan att ta in på hotell. Jag tycker det är fantastiskt bra. Och det har vi märkt även i vintras att det har varit smidigt med den lilla, även i 15 minus i Göteborg. Vi har gått ut och har roat oss men ändå, ja. Så det är ju ett stort plus. Ja. Vi behöver inte leta ställplats eller campingar på det sättet. Nej, och det utesluter inte heller att man tar in på hotell och gör lite roliga saker. Nej. Det är inte det. Men alltså det här är det blir en fördel för oss i alla fall. Och vi har upplevt det som väldigt enkelt och smidigt. Ja, helt klart. Så det är ju några stycken som har hängt med på den här tråden. Både på filmer och på kanske Instagram. Där vi har liksom börjat avslöja att det är dags att ta beslutet. För man kan ju också tänka så här. Varför behåller vi inte båda då? Det skulle vi kunna göra. Men det är ju... Vi måste ju ta hand om den och det är mycket... Det tar för mycket tid. Och den bara står. Och det är klart, pengar är ju inte roligt att den bara... Den kostar ju också. Jo, det är ju det också. Jag menar, vi skulle väl kunna ha kvar bägge. Det är ju inte frågan om det. Men det är ju ingen bil som mår bra och inte användas.
Och vi känner väl det att ibland vet vi inte vilken vi ska ta. Har vi bara en att välja på så är det lättare. Ja, men man ger ju mer kärlek till den ena. Det tror jag det blir. Ja, men så blir det. Det blir inte, det känns inte rätt. Och det, vi ville ha vårt liv enkelt. Ja. Så det blir inte lika enkelt om man känner att man måste ta hand om 2 bilar helt enkelt. Men hur känner du när du tvättar den stora husbilen och går upp på taket? Och tycker... Jag har varit med det några gånger och fått hålla i stigen i alla fall. Nej, skämt åsido, men vi har tagit ett beslut och jag tror flera av er som känner oss och det är många som har redan skrivit lite på baksidan att ni kommer behålla plåtisen och vad säger du, Jeanette? Det är det vi gör. Ja. Husbilen ska säljas. Husbilen ska bort, den ska säljas, vi ska göra ordning den och den ska få ny ägare och få kärlek av nya ägare. Vi släpper den fina bilen nu. Och det ena utesluter inte andra. Vi kanske kommer tillbaka längre fram med en annan husbil. Men just nu i vårat liv när vi ska träffa våra barn i Göteborg och Kungälv. Alltså vi kan ha våran plåtis. Vi tar med oss vårat hotell. Vi kan ställa oss på en parkeringsficka och sova över och hälsa på våra barn. Vi har ju också levt i den nu. Vi gjorde ju det här plåtisäventyret för att göra en riktig utvärdering. Ja. Och vi har levt i den 150 nätter. Ja, 4 månader. 4 månader har vi verkligen liksom bott varenda dag. I ett annat klimat givetvis. Lättare att vara ute. Men vi har ju även testat den på vintern. Vi har ju haft den över ett år redan. Så vi är ganska trygga i vårt val. Och det här livet kanske vi lever ett tag. Sen vet vi inte vad det bär hän. Nej, det är väl Men jag kan säga att den som kommer köpa våran LMC Grand Explorer kommer få en fullkittad husbil och perfekt för en barnfamilj för att stå mycket off-grid och grejer. Men jag ska byta ut några saker och fixa till den så att den är säljdugligt skick. Ja, men den behöver lite kärlek. Den har ju stått still nu. Vi får fixa och... Vi kommer nog ut och köra med den en gång till. Ja, det ska vi göra. Vi ska campa lite med den en gång. Ja, hej då och så. Ja. Men tack för att ni har visat så stort intresse i det här jobbiga beslutet. Och faktiskt ångestladdat beslut. Ja, det är jobbigt. För det har varit så tufft då det här att ångrar vi oss? Ja, det kanske man gör. Men många har ju också skrivit till oss att herregud, det går ju att köpa en ny bil. Det är klart att det gör det. Ja, det är klart att det går. Så vi är jätteglada att ni bryr er om vårat val. Och är engagerade i vårat val. Men också en annan sak nu då. Att en stor nackdel som vi inte ens har pratat om. Vadå? Det är att vi har ju ingen plats för att ta in kompisar i bil. Det är skitbra. Ha? Vi kommer bara åka med kompisar som har större bilar. Vi kommer inte sitta i våran. Så nej, men det här är ju klockrent. Nej, men vi, som sagt, vi har en film vi har inte gjort det än, men vi har pratat om det. Vi ska testa vårat campa airtält på plåtisen. Någon dag nu, en solig dag i det närmsta, så ska vi åka antagligen till Seglora camping och testa den här. Och lyckas vi med det, då har vi ju ett uterum deluxe. Och vet ni, Robert, även om vi har varit inne, du har ju så känt, ja, det finns mycket att prata om här. Det finns massor att prata om det här med val och hit och dit. Det här med att du har velat ha stor bil hela tiden. Ja. Nu öppnar sig nya vyer för honom. För helt plötsligt så börjar han ju prata om fyrhjuling, dragkrok. Man kan ha släp. Fylla den med inte motorcykel men kanske någon fyrhjuling eller någonting. Ja. Det är också en sån grej som då är ju inte smidigheten där längre, men det blir roligt kanske. Det blir öppna sig andra grejer. Och det som vi har gjort också med plåtisen den här äventyrsresan är ju att vi har varit på ställen som vi inte har varit tidigare på grund av att vi har tyckt att det har känts krångligt. Det har inte gått med den stora. Nej, det var trångt och tuffa vägar som har känt att nej, men dit ska vi inte. Och sen fricampar ju vi, ni som har följt hela resan, ni har ju märkt att vi har fricampat och friparkerat och wildcampat en hel del. Och vi gillar det. Vi dras till det här lite. Vi tycker det är spännande. Och vara lite självförsörjande även i den lilla bilen.
Och den lilla bilen ska uppgraderas så ni ska få vara med på den resan också. Jag ska prata om det kanske i en annan video, men det finns redan planer som ska hända med den. Mm. Så skål och tack för denna tiden, Jeanette, i Grand Explorer. Den har gjort shit. Vem vann nu då? Jag vann tycker jag. Nej, vi vann båda två för vi tycker så samma. Vadå? Alltså var det här en tävling? Nej, det var Nej, då ska jag ha kvar den. Nej, skämt åsido. Men så blir det och då släpper vi det här kapitlet och så vet ni att det är plåtis. Black Explorer kommer hänga med oss ett tag. Mm. Så får vi se hur det går och när det säljs och allt det där. Men du, det vi vill nu. Skriv kommentarer. Fråga oss saker. För vi tänkte vi skulle ha en Q&A om detta också. Alltså skriv mycket kommentarer i kommentarsfältet. Det är faktiskt jättebra, Robert. För det är väldigt många av er som har skrivit till oss angående det här. Hur det känns med den lilla och vad vi tycker och fram och tillbaka. Och de vill ha råd. Och det är också även några som har valt att göra som vi har gjort. Men de har ju också sålt sin husbil och köpt en plåtis. Ja. Vi har ju varit fega här måste jag säga. Vi är fegat. Och... Ja, men vi sitter i en annan sits också. Vi har ju valt att hoppa av veckorhjulet. Men det är en annan femma. Men som sagt, skriv och fråga oss hur vi tänker, hur sjutton bla bla. Ja. Och så ska vi samla ihop frågorna och så ska vi ha kanske en live eller en Q&A. Ja. Alltså questions and answers, frågor och svar. Mm. Så... Jättekul, det vill vi ha mycket frågor till oss kring det här. För vi har säkert liksom... Kanske inte tänkt på allting som ni tänker på. Hur fan tänkte de där? Ja, det kan lite vara lite tips också kring det här med den lilla. Om det är saker som vi kanske bör tänka på. Som kanske är både fördelar och nackdelar. Som kan vara bra att veta. Ja. Som vi behöver tänka till på. Tänka om 2 gånger. Ja. Nej, beslutet är taget. Det känner jag bara. Nu är det taget. Ja, det är det. Så det ska vi skåla på idag. Det ska vi göra. Ja, så vi ska... Ska vi sabrera idag med? Kanske. Men vi ska ju också till Elmia. Ja. Nej, ja till Elmia, ja. Elmia. Ja. Klipp. Vi ska ju till Tjolöholm. Jajamän. Och träffa lite följare imorgon. Imorgon ska vi till Tjolöholm. Så där kommer vi ju kanske... Nej, vi säger ingenting till dem ännu. Filmen kommer ju ut snart. Filmen kommer ju ut efteråt. Så det, ja. Tack så länge för att ni har tittat så här långt. Men fortsättningen följer. Vi har imorgon på Tjolöholms slott. Som ska få vara med. Och vi ska filma lite. Då kommer ju följare träffa oss. Och vi ska också visa er lite mer här av det här fina paradiset som vi sitter i nu. Och det känns så skönt att vara här med den lilla. Ja. Vi syns sen igen. Titta! Vad vi fick när vi kom tillbaka. 4 fina ägg. Vad roligt. Ja, nu kommer det fler gäster till de här. Lyxigt. Jättelyxigt. Jag blev sugen på en gin och tonic. Och vi köpte faktiskt häromdagen lite tonic. Det finns ett ställe i Borås som heter Nya Ladan. Nära där vår styvdotter har köpt hus med våran svärson. En av Sveriges största utbud av tonic water. Massa olika smaker. Så jag tänkte att jag ska överraska Jeanette med en liten gin och tonic. Det ska vi göra. Och vi har en speciell Mackmyra gin som vi har fått ifrån, du vet vem du är. Men vi börjar med en is. Lite is vill vi ha i. Oj. Och de här. Paret vid den här. Det är rejäla iskuber. Ha? Kolla. Och det funkar i den här lilla bilen. Jag får nästan inte ner dem i glaset, men
Ja, klockrent. Ska vi göra mer is alldeles strax. Det här är Thomas Henry Spicer Ginger Beer. Nu svajar kameran här med. Åh. Vad tror ni om det? Kanske. Och jag tror Jeanette vill ha Thomas Henry Cherry Blossom Tonic. Och vi har ju rejäla isbitar, det såg ni. Håller sig drinken kall länge. Okej. Ja. Då, i och med att det är jag som har gjort drinkarna så måste ju jag få prova dem. Och den luktar gott. Den luktar inte lika gott. Och det är den som är min. Jag kan ta den då. Ginger beer. Nej. Jag är ju en söt kille. Jag gillar ju bara... Den var läskande. Tar vi nästa. Men den här tror jag Jeanette gillar. Men det här var ju, la jag i mer gin i, så då får jag ju spetsa till denna, annars blir det orättvist. Hallå finis. Hej. Vad väntar du på? Ja. Här ska det bli middag snart. Ska vi rigga upp här. Det blir lite blåser. Så vi får vara lite påhittiga här med. Ja, vi får hitta på lite vindskydd och sånt. Så här ser den berömda gasolgrillen ut. Den jag har tjatat om, säger Jeanette. Jag har tjatat och tjatat och tjatat. Men här är den. En Nomadic. Och den funkar så här. Den väger 5 kilo drygt. Och den får vi faktiskt med oss. Enkelt. Ska jag visa hur den fungerar. Så tar man ut benen. Lite sådär. Enkelt. Ja, men titta vilken grillyta. Ha! Och så kan man nämligen ställa, det är en gasol, en brännare där och en brännare här. Så då kan vi grilla kött på en sida. Grönsaker på den andra. Ja. Och, är de lätt att göra in eller? Ja. Och lyfta. Det är bara att lyfta så här. Så. Smidigt. Vad är det de säger? Stick free. Ja just det, non-stick. Non-sticking. Ja. Så det är inte gjutjärn på det sättet, men det har inte vi vikt för. Och sen är det ju bara en sån här. Som man sätter på. Perfekt ju. Ja. Det går ju att koppla en större gasoltub också. Mm. Ska jag gå in och marinera lite grönsaker? Det är rätt konstigt. Alla andra gasoltuber som vi är vana vid är ju motsols. Men inte denna. Mm. Ska vi kolla här, Jeanette. Det kopplar nästan igång, va? Oj. Och den är på bägge sidorna. Mm. Men man ser ingen direkt eld. Nej, men det är väl för att det är så ljust. Jädrar! Är det varmt eller? Ja. Det är dags för mig att gå och marinera grönsaker och ta fram köttet. Som jag sa förut, vi har ju några gasolgrillar att välja på. Men den här var så himla smidig och stor grillyta. Och den här kommer vi lägga ut i våran Amazon-shop. Så här bredvid mig så finns det en QR-kod som Jeanette lägger in. Där kan ni klicka så kommer ni till Glamping Explorers shop. Vi tjänar ingenting mer än att vi får någon liten provision för att ni klickar på länken. Men ni betalar samma pris som vi har gjort för den här. Så ni stödjer vår kanal genom att trycka på QR-koden så att vi filmar vidare. Ja. Nej, det är inte därför vi visar sakerna. Nej, det är det absolut inte. Vi tycker bara det är roligt att förmedla.
Och här kan man ställa också. Ja, perfekt. Klockrent. Vi hade ju pratat om att flambera jordgubbar idag med du. Ja. Så jag ska ta fram murikan också. Vi får se. Ja. Vi har lite glass och Glass och ska vi ta romflamberade jordgubbar? Ja, det hade varit rätt Ja, gott det hade varit faktiskt. lite gott. Oj. Ja, men det här blir klockrent. Ja, jag går och... Då stänger jag av det här lite så ska vi... Är det bra? Ja då. Då har vi det stora uteköket är igång här. Ja. Både murika och den nya grillen och... Men vet du? Pensel är bra till det mesta, va? En målarpensel. Ja, men den är ny. Ja, den är ny. Så... Vi har alltid nya med oss av någon anledning. Det ser jättegott ut. Det är alltid lite mysigt att stå här i lilla plåtisen. Förhoppningsvis fått lite färg på näsan idag med. Nu härliga grönsaksspett som Jeanette har gjort och entrecôteskivorna ligger på här. Ja, vi hoppas att det här ska bli en lyckad jubileumsgrillning. Ja, så här mysigt blir det. Här kommer Darling med lite rödvinskupor. Jajamän, Åh, vad gott. det blir kanon. Det blir kanon. Skål hjärtat. Skål! En tuff dag idag. Ja, vi har gjort mycket grejer. Mm. Men det här stället var ju helt jätteskönt. Det är en holländsk plåtis där nere och så är det en tysk liten plåtis bredvid oss. Den är bara 5,40. Det var en liten här. Ja. Bon appetit som vi säger, va? Ja, köttet har vilat här lite. Om du tar den gaffeln. Ja. Nej, jag ska skära upp köttet, va? Ja. Eller vill du ha en hel? Nej, skär du upp. Absolut. Men jag kanske bara gör så här då. Ja. Men. Det gör nog jag med. Nu fuskar vi lite idag och tog lite sån här allround dressing, vad heter det? Marinad på grönsakerna. Ja. Tog lite på köttet med, va? Ja, lite. Det var länge sedan. Ja, det blir bra. Tänk om jag hade kört till längre. Du hade dödat mig. Men det blir lagom rosa eller? Ja, det blir jättebra. Kunde dratt det lite tidigare till och med. Ja. Så. Om man har ställplats här, undrar det känns när det sitter folk i en trädgård och... De har så stor, alltså de hade över 500 meter mark åt det hållet. Och det här är en riktigt stor, där vi stor tomt. Mm. Där vi har plåtelsen nu, här har stått ett hus som de har rivit. De har ett annat hus. Ja, men det är faktiskt husbilsfolk. De har åkt runt i 3 år med en stor Bürstner i Europa. Så de vet precis vad det är som gäller. Det var väl lite så de började, sa de. Ja. Att de kände att de tyckte liksom ställplatser och campingar, eller ställplatser kanske inte riktigt. Campingar var inte deras grej. Nej, men också att de förväntade sig lite mer på en ställplats. Så därför så har de gjort lite extra här kanske. Ja. Något i den stilen. Ja, du får börja smaka. Jättegott. Mm. Ja, men då firar vi ju att vi har tagit beslut. Ja. Jag var lite konstigt på stolen. Vad var det? Jag sitter inte på min lilla filt, handduk. Så. Ja. Beslutet är taget. Det känns skönt. Ja, skönt att beslutet är taget. Ja, och att vi båda tycker samma. Jag tror att det är det största för mig faktiskt. Mm. Ja, det hade varit jobbigt om en ville mer. Mm. Det har varit jättejobbigt. Mm. Men du har ju styrt mig hit så du har ju fått som du har velat.
Är det inte så? Kvinnlig list. Nej, jag hade blivit lätt övertalad om du hade liksom känt att det här var inte din grej. Då hade inte jag heller tyckt att det var roligt. Nej. Men det är spännande. Helt klart. Helt klart. Det är nästan lika mycket grejer med sig den här lilla. Vad hade det här stora? Vad är skillnaden egentligen? Ja, det är lite mer att man får packa. Alltså det här bordet är lite mäckigare. Det är lite mäckigare. Ja. Men vi har ju det. Men vet du också att det var många gånger så plockade man ju in saker som man aldrig tog ut sen. Ja. Så att det var ju alltid fullt i skåpen ändå. Ja. Ja, men det var det. Där är jag en dålig. Jag plockar gärna in men inte ut. Ja. Och när jag sa att måste vi rensa, då blev du lite så här sur ibland. Ja, det blir jag fortfarande. Ja, det blir du faktiskt. Vi behöver rensa hem. Nej, sluta nu. Jo. Ja, men vi syns efter maten, så passa på att ta en liten snack du med. Ska vi ha något lock att lägga över eller? Jag vet inte. Ja, men det kan man ta. Ja. Stekpannelocket. Vi har inget lock till stekpannan. Har vi inte det? Ja. Nej. Skitsamma, där får den stå här och flamma av. Men ja, först och främst sätter vi på På den. med den så blir het. Den har inte varit på. Jag kan inte göra om det. Nej. Du, nu är det så här att vi har glömt stänga av på kameran när vi har på att flambera. Alltså sån katastrof. Jag glömde sätta på. Jag har stått och filmat och babblat här. Men så är det resultatet. Vi har romflamberat jordgubbar på murika. Mm. Nej, vad ledsen jag blir. Och då ska jag inte säga vad jag blir då. Fy på mig. Ja. Shit happens. Ja, men det var enkelt var det och gott? det var lätt. Det är för ljust. Ja, men det gör inget. Hej. Nu riggar vi upp för lite tv-kväll. Så får vi vänta in mörkret. Okay. Titta vad fint. Det är svårt att rigga in när man inte... Nej, men vi kan gå en liten promenad. Sätt upp Pixos duk. Den lilla duken. Den lilla duken. Vad är det du gör unboxing på? Nu gör jag en unboxing på en grej här som jag alldeles strax ska visa er. Det här är till våran projektor. Och ni som är lite nyfikna, vi har en länk för det här är ju ett betalt samarbete med Pixo. Så att det är en av våra samarbetspartner. Så och det är faktiskt deras flaggskepp kan man väl säga. Ja, detta är flaggskeppet. Det är den bästa som finns. Så nu håller jag på att ladda upp den med våran inverter. Och vad är Pixo då? Det är en multimedia-spelare kan man väl säga. En projektor som är fantastisk. Den har på, vad är det, 600 lumen. Den är så grym. Men nu har jag fixat ett tillbehör till den här. Och det är en duk. En skrynkelfri duk. Som är upp till 60 tum. Med sugproppar som man sätter på sin husbil. Plåtis. Inte husvägg, det går absolut inte. För det här är ju sugproppar då. Man kan kanske spänna upp det med någonting annat om man vill. Ja. Med snören. Men så här. Wow. Ja, men det ska vi visa nu när vi är ute. Jättebra. Och det är inte, alltså projektor, du kan använda den i ditt egna företag som en... vad säger man? Du kan ha den som PowerPoint, du kan ha den genom datorn, du kan ha den i mobilen. Alla appar med en kabel, USB-C-kabel eller en annan kabel. Så sätter du in den, då får du precis alla appar som du har i mobilen rätt upp på väggen. Du kan kolla Facebook, Instagram, Netflix. Alla appar du har, det går bara rätt upp. Så det är så enkelt. Sen kan man ladda ner appar i den också. Och köra Netflix, HBO, allt möjligt vad du vill ha rätt i den.
Men då ska du gå och stå på wifi så att du har ett nätverk som du kopplar upp dig mot. Så vi har ju våran lilla router som vi har kopplat upp oss mot. Vi ska visa lite mer sen också hur det funkar. Men här är duken. Ja, och jättespännande. tillkommande denna då så finns det sugproppar som man sätter upp. Käckt. Och så är det bara så. Oj. Ja, men den väger du ingenting. Nej, du behöver inte dra i det så. Nej. Det är så starkt, Robert. Eller små vita fanns det också. Olika storlekar. Jag får bara kolla. Oj. Ja, de satt. De satt så in i bomber. Så att de sitter så bra så jag får inte ens ner där. Oj då. Nej, du får ta i det genomskinliga där. Du tog i det vita. Nej, älskling. Sluta. Alltså, för att komma åt. Ja, se vilka bra grejer alltså. Jag kan ha det som en krok där. Med. Ja, visst. Ja. Jag får ta den sen. Så det här ska slängas. Finns i olika storlekar. Och Den här är på 60 tum, den duken. Ja. Och den är skrynkelfri. häftigt. Och här så här ser den ut. Och nu har vi kopplat den då till Jag har inte satt på batteriet än. vårat batteri. Och För att få kanonljud med våra Marshall. Lite utebio idag. ja, Vi får gå en liten kvällspromenad först. Ska vi gå in och kolla och sätta fölerna? ja det kan jag. Vad ska jag prata? Ja, du måste gå och kolla. Här kan man, Men här märks det att det är en spilta fortfarande. här kan man kasta dart. Det är en spilta här alltså. Är det det? Ja. Jajamän. Okej. Det var lågt. Den är fast där. Ja. Men det är en spilta här. Ja, jag tror jag såg det på andra hållet. Här finns det då en Apple TV och en TV för barnen. Fast kanske även för vuxna, eller? Kan vara så. Men det här, hela det här utrymmet ska de göra ordning till en festlokal. De ska ha ett bröllop här om 11 månader. Vad otroligt. Så fräckt. Men ja, det här kan man få låna. Se på TV. Ja. Om man känner att man inte vill knö med varandra i plåtisen kanske. Så är det. Eller man har barn som med sig som är uttråkade. Och här får man låna om man vill sitta ett gäng och käka och dricka lite gott. Ja. Och här har vi discokulan här med. Det här är lite glamping då bara. Ja, det är det. Helt klart. Det tycker jag. Men de har ju en vision att det här ska ju utökas och det ska hända grejer här. De planerar och de jobbar efter sakta men säkert. Ja, det Ja, är läckert. underbart. Ja. Ja, men ibland är det skönt också när man kommer till ett ställe. Ja. Om man vill hänga tillsammans och man inte vill sitta och knö i en husbil. Ja, men det är inte alltid man vill göra det. Så jag tycker ju att när det finns sådana här möjligheter att om man är då 8 stycken, 4 husbilar eller ja, men man sitter här en kväll och köttar. Tänder lite ljus och Ja. lite fräckt. Ja. Hej kompis! Hej! Här är de. Här är de. Så söta! Ja, det är kväll nu. Det fanns en som var lite ännu mindre också. Var det inte den som var den lilla? Nej, en liten brun. Åh, den ligger här. 10 veckor. Nej, 10 dagar. 10 dagar då. Där är den. Det var den. Så liten. Oj, vad gott det låter att smaska. Kvällsmat. Jättesöt. Här har de det mysigt också med belysning och grejer. Hej, hej.
hallå Tuffing. Det var en kille var det bara. Och han ska samla ihop alla hönorna. Så att inte räven kom. Oj, oj, oj. Ja. Underbart. Är det här ni sitter och ljuger varje kväll? Varje kväll. Ofta här. Ofta här, ja. Hej älskling. Ja, du kan hoppa på. Oj, oj, oj. Kolla här, nu kommer de. Oj, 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 oj. Hej! Oj, oj. Oj, du får festa. Kom. Festa. Det är som dresserade hundar ju. Vad härliga de är. Ja, nu. It is the same procedure as every night. Ja. Fast de är lite mer vrånga, eller? Åh, så gott. Gud, så gott. Titta här vad fint. Nu lyser slingorna. Riktigt varmt och gott. De har lagt fram filtar också. Det är helt fantastiskt. Den finaste ställplatsen jag någonsin har varit på. Jättetroligt. Alltså elden, alltså så mysigt, vi måste gå och sätta oss där sen. Men har du satt på en film här nu eller? Nej, Vad gött, vad mysigt. Nej, det är vi. Ja. Nej. Ja. Här är mikrofon, härligt. Ja, det är kanske lite löjligt att kolla på oss själva. Eller? Ja, det kan man väl säga. Vad mysigt, vilken fantastisk dag vi har, Robert. Ludde och Annelies. Hej på er godingar. Vi skulle bara vilja passa på att tacka för att ni kikar på oss. Det känns oerhört hedrande och man blir nästan lite förvånad. Vem vill titta på oss liksom? Ja, men vi är tacksamma att vi får vara med. Ja, vi är jätteglada. Och det är helt underbart att vi kan vara på den här stora bilden. Ja. Då ska du visa lite där. Du kan ta... Det är så jäkla kul. Sänker jag lite här. Ja. Nu använder vi vårat batteri här. Våran Allpowers R1500 med 100 ampere litium. Vi har den både till Pixon och våran Marshall-högtalare här. Helt fantastisk. Men högtalaren behöver vi inte visa så mycket. Men vi har ju Pixon här. Nu kör vi med apparna som vi har inställt. Nu är det en YouTube-app som vi använder. Vi har ställt in den här. Det är helt grym bild. Vi har fått den här skrynkelfria skynket också. Jag kan hålla den när du pratar om du vill.
Nu har vi valt att inte styra den med kabel, utan nu använder vi vårt nätverk som den är kopplad till våran lilla router. Och då kan vi komma in på YouTube eller vilka appar vi har laddat ner. TV4, TV1, Netflix, allt möjligt. Och så kan vi sitta och titta på detta. Ja, biokväll. En biokväll, och det finns så mycket med den här multimediaspelaren som är grym. Jag vet inte riktigt hur jag ska få med allting. Specifikationerna kan man gå in och läsa på länken som vi lägger upp i videobeskrivningen. För det här är flaggskeppet, det är Pixo Nova, det är den bästa av vad Pixo har att erbjuda. Även här uppe har vi en touchskärm. Nu styr jag ju allting med fjärrkontrollen. Så enkelt och smidigt. Men har jag inte fjärrkontrollen så kan jag styra hela den här projektorn med touch, med fingrarna. Så det är klockrent. Jag vet inte riktigt. Nej, och bilden blir ju bara bättre och bättre desto mörkare det är. För nu är det ganska ljust ute. Men det som är också jättekul är ju att man kan sätta på och få en större bild och ha en riktig, egentligen, vad ska man kalla vi kan ha ända upp till 200 tum kan den bli. Och en stenvägg eller vad som helst. Och vi kan hänga den här uppe i markisen. Kan hänga den upp och ner på. Jag tänkte, ska jag visa en liten snabbis? Ja, det tycker jag. Ja, så om du backar lite där. Nu ser ni ju här att nu har vi den på den här. Och det ser ni, det är en ganska bra bild. Ja. Ja. Så du kan alltså, och man kan köpa till en gripklo till den. Ja, den har vi här. Så att det finns också. Då kan vi hänga den här i markisen med den här starka gripklon. Ja. Helt fantastisk. Ja. Vad otroligt. Så det här är ett betalt samarbete med Pixo. Vi säljer dem genom våran länk. Vi kan erbjuda er 10% på hela Pixos sortiment. Han har 3 olika projektorer. Han har den minsta som en liten kub, och sen har vi mellan, och sen har vi den här flaggskeppet då, Pixo Nova. Som är helt grym. Vilket party man kan ha i trädgården. Ett uteparty. Ja. Med lite musik och lite grejer. Det här får ni inte missa. Gå in på länken i videobeskrivningen. Jeanette kommer lägga in en länk i videobeskrivningen där det finns all info om Pixo, och detta är Pixo Nova. Och vi erbjuder 10% i rabatt på hela Pixos sortiment. Det här är den nya skrynkelfria duken. Perfekt. Det här är en 60-tummare. Nu är inte, men den är en 60 tum kan man få på den. Vill man ha större så finns det större. Det finns större dukar också. Och som sagt, det går att köra utan duk också. På bra bakgrund så får ni världens finaste bild. Helt klart.
Men nu krigar jag med myggorna här lite och boxas. Vi får ta fram termocellen tror jag. Men tack för det här och hoppas att ni tycker om det. Så missa inte de här procenten om ni är intresserade av att ha en projektor eller ett arbetsredskap när ni är ute och promotar era varor och så vidare. Helt klart, den är perfekt att ha som PowerPoint. Du kan ha den till din dator, du kan ha den till din mobil. Allting rätt upp på väggen. So now you're gonna be on YouTube. Nu är vi nyduschade och käkat frukost och haft det underbart. Ja. Christian och Mia hette värdparet och vi tackar så hemskt mycket för ett otroligt trevligt bemötande. Och gästfriheten verkligen. Enormt. Ja. Så ni som nu ser detta och är i närheten, missa inte det här fina stället. Åk hit och bara njut och ha det helt fantastiskt underbart. En dag eller två, bland alla djur, hästar och fin natur. Men då drar vi vidare. Och jag hoppas att ni är med på detta också, för det blir kul äventyr. Ska vi heja på eller? Nej, det behövs inte. Vi vaskar det där. Vi tar nästa. Tar vi nästa. Korken får du inte missa där nu. Nej, jag ska inte. Anke, ge han handduken och hålla med. Han är så stressad, nu är så många som tittar. Anke, kan du ge han handduken? Nej, det var snyggare. Så ja. Tack. Ja. Jag häller upp. Vi kommer fram och hämtar eftersom. Yes. Varför ska du alltid komma in på längd och sådana? Det är ingen snara. Ett gäng som står ännu längre fram. Ska vi ta ett bord och så sliter vi fram allihop.
sjunga med kammar här och gör er redo för att sjunga. Oförbättlige Lasse Kronér! Lasse Kronér! Sa du oförmäktige? Den fantastiska, sa jag. Nej, men sa du det? Du sa något annat, tycker jag. Det var något jävla skumt ord där. Hej! Nej, hej! Herregud! Sol! Visst är det gott? Du, jag måste börja med en sak. Nu har han hämtat öl där. Vad är det nu? Alla har öl på den raden. Oj, oj, oj. Det är en fyllerad. Här kommer vi få skumma grejer. Du, jag måste faktiskt börja. Hej förresten, vad kul att se och vad gott att se. Vad glad jag är att ni är här. Det här ni kommer få en ultrakväll. Jag är helt alltid åt fel håll. Och såklart att det är på fylleraden dessutom. Ni där nere, kom igen! Hela vägen ner nu. Gunga nere vid fiket. Du är dörren där. Gunga. Bra. Rolfs flyg och buss, gunga! Bra. Ända längst bort. Fan, de ända i Juvik gungar de nu. Ska vi köra? Högre! Lägre! En gång, ja. Bra! Green härifrån. Jag sätter mig bredvid en riktig... Queens and kings and everything. Ooh, on you. Queens and kings and everything. I've been wandering in the dark with a cynical, faithless heart. Vilken vecka vi har haft. Vilken vecka! Herregud. Helt plötsligt har vi hamnat här och vi är hemma vid igen. Vilket kalas! Tack alla ni underbara glumpare som var med oss på eventet på Tjolöholm. Det var riktigt roligt var det. Mycket skratt och sång och grejer. Nej, men det var lyckat. Vi är så tacksamma. Ni gjorde hela kvällen för oss. Jättekul blev det. Ja. Och vi ses säkert igen allihopa som var med. Och ni som inte var med kommer vi säkert att träffa vid annat tillfälle. Helt klart. Men glöm inte att gilla och kommentera också. För det tycker vi är jätteroligt. Ja, och vi pratade ju lite om det här med Q&A. Ja, Så just det. fråga på. Fråga nu och så har vi en frågor svar Q&A lite längre fram här när vi har samlat ihop alla frågor som ni är lite nyfikna på. Mm. Men då tackar vi för oss för denna veckan och så syns vi snart igen då. Det gör vi. Hej då! Hej då!